Stinger på den. Ja, full träff. Han la sina... Oh, han har fått två smällar hittills. Folk ejectar. Ja, det är en gubbe han har ejectat. Ser du honom i nattoptiken? Det där var för avsnitt. Tusen han kraschat meter. Eller? Nej, jag ramlade. Jävlar, vilka träffar det här. Oj, jag var... Nej, man ser hans fallskärm. Ja. Åh. Kör du stingers eller? Ja, men... Min jävla... Du har rakt ovanför dig nu. Ja, hans countermeasures är sena. Nu hoppar han ut. Eller han dog han? Vad fan hände? Sköt du på dem? Ja, men jag träffade ingen. Massa träd i vägen. Han kraschade. Gubben lever. Nu ser jag inga. Men det brinner där borta. En gubbe har ju ejecta. Jag åker till trucken och bara fixar lite ammo. Kommer rakt och ser, jag ser. Sköt den typ tre gånger. Jag får väl åka tillbaka. Snällt åka tillbaka och hämta... Ja, jag vänder. Vilket håll? Så nerifrån typ. Han landar nu. Ja, jag ser han. Vad gör han? Spelar du in det här? Jo. Jag kommer så. Ja, det är så. Ja, det var andra förut tror jag. Ja. Ja, det är nog för sent. Bernie Mac. Helikopter. Var? Samma väg typ lite vänster bara. Ja, han försöker launcha den. Nej, han hoppar ut. Ja, de fick han. Ja, det är jag fick helikoptern med gubben i kvar. Skill, står det. Jag är inte säker över han. Jag åker lite och kolla. Ja, det kommer en bil. Höger. Du ser han. Jävlar. Vad du får dödat alla. Ja. Här kommer folk söka sig till oavsett. Kanske inte efter det här mördar. Gubben vet jag lever. Eller jag vet inte att han lever, men jag antar att han lever. Tror du han lever? Jag ser ett lik. Gör du det? Ja. Där nere vid helikoptern. Jaha, nej, jag tror du menar. För han såg, jag såg han springa förbi, men jag hade ju AP. Han kör HI, den funkar ju mot allt. Ja, nej, HI funkar inte mot tunga pansarna. Alltså, nej, just nu har den ju funkat du, hur bra som den, helst. Typ den du sköt på där borta, du vet, den lilla första pansarvagnen vi såg. Sköt du den med HE? Nej, det gjorde du nog inte. Nej. Nej, jag laddade om då.
Jag tror den skulle kunna klara av stryk mer. Jag vet inte. Jag fyller det i små. Men behöver inte repair kit också? Klart. Ja, jag har en helikopter. Det är massa som airdroppar. Shoot him down. Kanske fyller du den med fjolklacken så kanske du kan landa någonstans safe. Ja, har du fjolklacken än? Nej, jag är star i sobor. Men jag är på väg, jag har sub nu, det går rätt snabbt. Oh shit, det kommer en helikopter till. Jag störde min sub med att döda en snubbe. Det ligger en massa pengar här, jag kanske ska fixa repair kit.